Mama. Hej! Idag är lördag. Jag har inte sovit i natt eftersom jag sov hela dagen igår. Så jag var uppe i natten. Så jag äter frukost och jag duschar och klippar tejp. Sätter på bandage. Det tar 4 timmar. Ja. Men nu är jag klar. Så jag kör på den här. Idag ska jag gå Kungsträdgården. Klockan är snart 3. Ja. Jag var lite sen. Men, ja. Nu åker vi! Titta, här är snicka. Solglasögon, den där stora snygga. Vad tycker ni? Jag älskar den. Jag ska åka tunnelbana. Och jag är med pappa och mamma. Det är lite kallt ute. Bara amma känner jag. Men jag tar med den här. Lite epoxa och den mjuka. Ta av den här ofta. Här är från New York. Det heter inte New York, det heter New York. Ser bra ut. Här sitter jag. Kör här. Ja. Det är klockan 4 nu. Ja. Och så massor av fina blommor. Jag älskar körsbärsblommor. Jag vet att synna här. Tata! Jag har ont här. Jag har ont att gå. Det blåser! Manglar, jag älskar sådana manglar. Fast jag äter inte manglar, jag äter bara socker. Kommer det kommer det alltid finnas där framtid? Vad dåligt. Det ska vara sött och mörkt, det ska vara nalle. Titta, här står jag. Kom vad mycket! Blomma. Så mycket blomma där. Hej! Loggar du? Ja! Får jag ta en bild med dig? Ja! Ja, tack så mycket! Jag ser massor av bilder, jag ser här bilder, massor. Här är inte mitten. Ser du? Det fixar du. Kolla, här är ju sned, de bilder. Det är kameran som är sned. Snett heter det. Snett. Ser du? Jag får ta kameran uppe. Nej, det ser ju fåligt ut. Det är bra. Nu har jag tagit massor binder, så nu står jag här och kollar vad det är för något. Hej! Ja, jag har aldrig suttit på lejon. Tänk om jag ramlar! Au! Au! Solen lyser! Vad är klockan nu? Nu är klockan 4:30. Ja, vi tar binder med här. Här är mycket mer. Jo. Jag ska köra så här, sova. Ja, ja. Men jag är hungrig, jag vill ha mat. Här suger jag bara socker och sen slänger jag bara. Eller pappa tar det. Det där är ju äta en mandel. Nä. Nyttigt med mandel. Se, här håller man handen och säger häng med mig. Så ser man vad man håller här. Nu ska vi gå och äta. Vi ska äta Kina buffé. Där nere vid plattan. Och det var länge sedan jag åt där. Eller hur? Hallå? Det var länge sedan vi åt där. Ja.
Nu sitter vi här i Nushi. Det är hon. Nu känns bättre. Nu känns bättre. Jag har tagit massor kräm. Vi får nu glava och sitta och fritera och köksås. Mums! Jag ska testa den där. Ja. Jag ska testa sushi ris och kar första gången. Jag har aldrig testat sushi. Fast den här laxkall låter konstigt och det blir. Men det där är avokado i. Men är det här stark? Nej, det är inte stark. Jag doppar här. Det smakar inget. Nej. Det är ganska god. Men den svarta. Nej, det brukar jag också ta bort. Den. Den är stark! Lovisa, det är den där som är stark. Den gröna där, den är jättestark. Det är det där och det där. Au! Och så vågar jag ta den här. Det var så stark. Ny tallrik. Grädde, glass och synt och mycket grädde. Så nu har jag precis ätit. Och det var gott. Kvar. Nu är jag hemma. Nu är det snart slut. Jag måste skynda. När jag kom hem så kände jag att man bara sina. Så måste jag skynda. Och jag sa, men träning. Och mamma jämte då. Och, så, och jag har tagit massor binder. Så. Och nu ska jag säga hej då, Bastis. Hej då! Eftersom jag har ingen nalle, eftersom den är i tvätten. Så jag säger här med. Tack för att ni hoppas ni gillar den här videon. Hej då!